Ja, du, Bobbo. Korsas våra vägar ånyo. Det verkar så. Har du någon tanke om varför man sprängde din studio? Ingen aning. Någon knarkgrossist som inte fått betalt? Sysslar inte med droger längre. Nej, just det. Elvis Presley lever. Han bor i Borås. Känner du din hyresvärd? Eller före detta kanske jag ska säga. Richard von Knecht. Jag har väl hejat på honom någon gång i trappan kanske. Han är mördad. Kanske du vet. Vi tror att det finns ett samband mellan det mordet och sprängningen av din studio. Ja, berätta mer. Vi har ett vittne som har sett dig och Rickard bråka på hans kontor för en vecka sedan. Det är ju skitsnack. Det är ju rent bullshit, jag har varit inne på hans kontor. Köpte Rickard droger av dig? Som jag sa. Jag sysslar inte med droger längre, jag är fotograf. Fast det ena utesluter ju inte det andra. Okej. Varsågod. Bobo Thorsson fotograf, står det där. Inte Bobo Thorsson knarkhandlare. Ja, nu är jag ju ledsen att säga det, Bobo. Men det där, det håller ju inte som alibi i någon rättegång. Om skitsnack är allt du har att komma med så lär jag inte behöva något alibi. Har du jobbat med en fotomodell som heter Charlotte von Knecht? Nej. Eller hört talas om. Hon är svärdotter till Richard von Knecht. Så eftersom jag är fotograf och hon är modell så har jag mördat hennes svärfar. Tungt, Johnny. Det blir tungt. Vad håller du hus nu för tiden, Bobo? Var jag bor? Mm. Var jag inneboende? Inneboende? Hos vem då? Han heter Lars Johannesson. Lillis? Jag har ärvt en lägenhet på Hvitfeldtsgatan efter en faster eller något. Det är helt grönt, kan du kolla? På Hvitfeldtsgatan? Var då? Ja, mitt emot studion. Jaha, så sitter Lillis och du och pillar på varandra i en lägenhet tvärs över gatan. Din studio flyger i luften och du menar du att det är en slump? Så jag förlorar för fan 100 000-tals kronor i utrustning. Jag tror att det är så jävla dumt att jag spränger mina egna prylar i luften.